En. Tar du handen framför huvudet, sen tar du andra. Två. Sen går vi ut med armarna. Tre. För att sen komma upp i luften. Fyra. Gå ner i mitten. Och så slår vi höften. Yes! En gång till. Så du går. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Och sex. Show them the hand. Show them the hand.